Hej! Idag ska jag visa hur man sätter i en sån här hårmunk. Jag har ju ganska kort hår, så jag har en ganska liten munk. Ja, men börja med att sätta upp håret i en snodd. Alltså, den behöver inte vara jättehög. Du får ju välja det helt själv. Men förlåt, alltså jag kan inte redigera de här bilderna, så ni får liksom se när jag gör allting. Ja, så. En sån. Sen sätter man på den här. På här. Så. Och jag har så här tunt hår och så man kan liksom skapa volym genom att tupera det lite. Oj. Mm. Så. Sen fördelar man håret så att den kommer runt. Och sen sätter man på en snodd. Bara över så. Så. Såja. Hoppas att det syns. Och sen tar man det här håret. Resten av det här håret. Och bara sätter fast det med såna här hårnålar. Så. Ja, så gör man. Jag passar inte så bra utan lugg. Men när jag har så här sned lugg så ser det bättre ut. Men så gör man. Hoppas det hjälpte. Hej.